Det är bara jag och mina tankar. Oftast är de inte så ljusa. Jag slår på mig själv och tycker att jag är en värdelös människa. Jag tror att det är då jag går in i min bubbla. Börjar träna och tänka på lyckliga minnen. Pappa! Jag vet att jag inte borde. Jag har lovat mig själv att inte ställa upp när du är påverkad. Vad trött jag blir. Men vad ska jag göra? Du är ju min bror. Jag är inte det. Det är, man blir väldigt vindstilla. Det är, och sen nu när det börjar bli vinter så går ju solen knappt över murkanten. Hur stor är muren? Den är 8,5 meter tror jag. Jag ser den där jävla husvagnen varje dag. Och det gör så ont. Nu är den täckt med snö. Men jag tänker ändå på de kvällarna när jag stod i vardagsrummet och såg lampan lysa där ute. Jag stod där och var så stolt och log. Det känns som att jag inte duger utanför murarna. Vad är det för fel på mig? Kan du åka nu, Lotta?